making a little pen drawing, more or less in the style of Titian, of Tarquin and Lucretia, the painting I've been working on to demonstrate. Titian would make a series of studies or sketches, little doodles, in pen and ink, working very, very quickly. Would make many of them in order to stimulate his imagination and to form a composition of some kind from which he could do his painting. He could do anything between 6 and 20. I mean, it varies, of course. Titian was born in a little village in the northern part of Italy. We think he was born about 1477. He lived an extremely long life, nearly 100 years apparently, and he died 1576. We know this. He had a rather posh funeral, considering the plague was in existence at that time. Titian's parents were middle class, and his father was a notary, and he sent Titian and his brother Francesco down to Venice to study in the studio of a little-known painter. His brother left the studio shortly afterwards, but Titian went on to the studio of the Bellini. The Bellinis were, of course, famous for their religious paintings on panel, mainly, practically exclusively. And he would have done enormous panels. He was a man of gigantic vision, so he painted much larger than they did in the physical sense. Enormous panels of religious assumptions, depositions, and so forth. He then collaborated with Giorgione, who was a sweet, gentle figure, different man altogether. Giorgione and Titian are the same as Rubens and Van Dyck. It's difficult to tell, technically or aesthetically, their work when they work on the same painting. Titian would have learned a great amount from Giorgione. Titian achieved incredible success in his own lifetime. He was knighted, made a great fuss of in all the courts of Europe. His work was in demand everywhere, and he was almost as successful as David Hockney is today, probably. He was obviously a liver-upper. I mean, he loved the sensuous life and frequented brothels and had orgies in his house and all that. He was terrifically passionate. Well, obvious from his work, and you can tell a painter by his passion. One can't imagine someone like Botticelli having orgies, particularly. I shouldn't imagine it's a very aesthetic life. Titian was probably a very physical man in every aspect, very strong, and therefore it shows in his work and would show in his life. Tarquin and Lucretia was commissioned by... Tarquin and Lucretia was not commissioned in that sense by Philip II. He was just asking to paint some pictures of a semi-erotic nature. And of course, as is always the practice, that most artists of this kind are asked to paint naughty pictures by naughty patrons. And of course, they made either religion the excuse to create nudity, or they went in for the secular and were blatantly erotic in their depiction of scenes. And in the case of Lucretia and Tarquin, it is sex and violence. And this isn't why I've chose to paint it, but I mean, you can see the enormous amount of serious thought that went into creating this very human relationship. It's all created in just two simple figures in an action which depicts violence. But the actual movement of drapes and all the ancillary things around it that go to make up the picture, you know, all tell a story. Every stroke in it has a meaning. From a few preliminary sketches, Efter några få skisser skulle Titian varit framme vid den här konturteckningen. Förmodligen skulle den ha utförts av hans lärlingar. De skulle ha kalkerat den eller ännu troligare perforerat fram konturerna på baksidan av ett kritat papper. Då får man en linje som den här. Sen skulle Titian tagit en vanlig vit krita och format bilden utifrån förhållandet mellan ljus och skugga.
the design of the picture would come as he felt the lights falling on the body and so forth with chalk, and establishing the light and shade of the painting and forgetting colour altogether. The colour is the Färgerna är det sista man tar ställning till. This canvas has Den been här duken sized har and mätts fined upp, preparerats och infärgats i en rödbrun ton. So he would Han skulle ha establish more or markerat less de his ljusa och light and mörka dark partierna areas som and jag gör här och then sen använt sig av grisaille-tekniken. tempera Jag ska visa ett exempel på den. I'll show you one finished. Grisaille means grey. Grisaille är en metod där man enbart arbetar med gråtoner och vitt är den enda färg som används i den här bilden. Man varierar färglagrens tjocklek. De tjockare sjoken bildar en slags barrelief i nyansskalan. De tunnare skikten låter den rödbruna grundfärgen lysa igenom och i övergången mellan tjockt och tunt bildas nyanser och skuggor. Tekniken kräver stor koncentration och eftertanke, men det går fort. Den här bilden målade jag på 2-3 timmar. Eftersom Titian var en större målare än jag så bör det ha gått fortare för honom. Precis som han målar jag nu med äggtempera. En av de gamla mästarnas hemligheter var att de använde grönt där huden stramar över benstommen. Where the flesh touches the bone closest. Tendency is for a greenish appearance to happen. If you paint a skull, Ett ansikte får mer liv och kraft om man markerar kraniet än om man målar det platt och kosmetiskt. Den tekniken kände redan ikonmålarna till. Med trasans hjälp kan man sen skulptera fram skallen under huden. Håret däremot tillhör ytan. Med den här metoden ger man tavlan en grundklang som man kan följa när man målar vidare. Tonal quality that can be painted upon after. I'm gradually building up. Jag bygger nu stegvis upp en tjock impasto. Moderna målare använder palettkniv och både Rembrandt och Titian hanterade det verktyget mästerligt. Men det är ju lite nyckfullt när man arbetar med spröda former. Imprimatur, som det här stadiet av konstverket kallas, målades i regel av en lärling. I Titians ateljé arbetade ett 30-tal människor på olika utbildningsstadier. Från pojkvaskrar som stötte färg och la paletter till fullgångna mästare. Efter en lärotid på 7-9 år kunde den unge konstnären öppna egen ateljé. Håret fångar upp ljuset och här har vi små lockar. Sen kommer han till metallerna. Det här är guld och det ska glänsa. Så har vi en ring och en vass ägg. Men han är raffinerad nog att inte låta hela klingan gnistra. Istället blir spetsen mörk och hotande. Darting, bouncing light to the point, unshaking. Det här är ett av de verkligt stora mästerverken. Istället för att genomarbeta varje detalj låter han betraktarens öga studsa längs klingan. Det är samma metod som de stora mästarna använder när de målar landskap. Här reflekteras ljuset mot armen. Han måste ha arbetat länge med ljuset.
red on the stockings. Strumporna på originalet är röda, And this men is det här är not inte den final slutgiltiga red. röda färgen. This is a touch of red here and there in tempera. Jag målar i tempera här och där. Jag lämnar kvar den gröna skuggan som senare ska få en hinna av karmosinrött. Ni ser hur skarpa och svidande de röda partierna blir eftersom de omgivs av relativt kalla färger. You see how the color, the red, immediately registers in a terrifyingly pungent color because of the relative cold colors around it. But it's necessary to Man måste tidigt bestämma förhållandet mellan färgerna. Alla färger är relativa. Man kan få grönt att se ut som rött och rött att se ut som grönt med relativa färger. Certain effects. Now, all color alla färger påverkar de angränsande färgerna. Det röda reflekteras mot kvinnans knä och skenben och vi får en gnutta värme här. A little warmth in here to cheer it up. And as he worked, Titian would have thought of the... Titian tänkte på färgernas inbördes relationer och han arbetade väldigt fritt. Very freely. Now the shoe in the original is in fact... Skon är väl närmast en sidentoffel. Han målar sulan i en kall färg. Han ställer kallt mot varmt, mot kallt mot varmt. Cool, we're now going into the realms of color and tone. Cool against warm, against cool, against warm, against cool. If we warm the... Vi värmer kudden med den här gula nyansen. På det här stadiet behöver vi inte vara så petnoga. Undermålningen tål hur mycket övermålning som helst, så man kan kosta på sig att göra fel. Det är det som är fördelen med grisaille. And this is the beauty of having a grisaille, a tempera underpainting. In the original, på originalet finns det en gul revär på mannens byxor här någonstans. Jag målar dit det nu i tempera med några lysande gula penseldrag. De kommer att mattas när lasyren kommer på. This is indicated with a few bright yellow strokes because they will be toned down when it's glazed eventually. At a certain stage in the painting, when the temperas finished, the grisaille has been made. När grisaillen var klar och temperamålningen avslutad ville målarna i den venetianska skolan ta fram gråtonerna. Och de hade en helt egen metod. De målade över hela bilden med en genomskinlig färg, till exempel vitt. Det här kallas matering. Is applied to the painting all over in this method. This is called scumbling. Usually the apprentice would do this. Oftast var det lärlingarna som gjorde det här. Venetianerna arbetade i jätteformat. Deras tavlor är de största konsthistorien känner. 15 gånger 12 meter var inget ovanligt format. De målade över hela tavlan. It's in fact a complete scumble. It was beaten out with brushes and de bearbetade med borstar och svampar. Det här är det enda sättet att ta fram gråtoner. Jag tror inte att den här tekniken har visats på århundraden.
Den har helt fallit i glömska. Completely lost. All the highlights are white. Alla dagrarna är vita och därför får vi djup i bilden. Observe a bit like this. Se hur hårt och grällt det röda blir utan mattning. Men man kan mjuka upp det igen. Gently soften back. And it's up to the artist how much. Man kan arbeta mycket med mattningen, men det hinner jag inte just By nu. taking more time than I'm able to, you can more or less paint the picture with the scumble, which is then glazed upon after. I'm applying a glaze to the background of this Jag börjar med att lasera bakgrunden painting. för att betona figurerna i förgrunden lite mer och för att ta fram några av de nyanser som gått förlorade under mattningen. Mästarna nöjde sig inte med en eller två strykningar. Det var betydligt fler och troligen var det ateljéns förstemålare som höll i penseln. It is not to be imagined for one moment that the masters worked in one coat or two coats. There were successive coats. This would have been done by probably what we'd call the first painter, in the studio. And Titian would wait until all these successive coats. Titian själv väntade tills alla strykningar var klara och sen avslutar han tavlan alla prima, det vill säga i en följd. En mästare som Titian arbetade oerhört fort. Här gör vi ett penseldrag för att förstärka konturen. Då får vi en känsla för tygets form. Och här gör vi ett höviskt penseldrag för att dölja skötet. Sen låter vi vecken falla ner i halvdunklet så att de förefaller genomskinliga. Gently in the half tone area, and the piece I put across here initially is avoided so that it appears that you can see through. Now when I use on his next coat, when he uses I nästa fas, när Titian stryker på en oljigare lasyr än den jag använder, kommer tyget att verka ännu genomskinligare. Och när Titian har lagt sista handen vid verket blir bilden betydligt mer eterisk. And he played around with this so that the whole thing becomes more ethereal. This is Indian yellow I'm using now. Nu målar jag med indiskt gult. En intressant färg. Man föder upp kor på mangoblad, torkar deras urin i solen och använder sen kristallerna till färg. And so on throughout the picture there, with the same color, you would pick up on the highlights I placed there before to make this gold if there's any bits of gold. Jag använder indiskt gult på alla de ställen där det finns guld och armbanden och så vidare. Through the painting. And after this you give this all this up here would have another glaze and so on. Så är det dags att lasera tavlan igen och sen övergår vi till nästa färg. We'll start by redrawing the lady. She's now in a nebulous state. Nu ska vi ge nya konturer åt kvinnan. De neutrala färgerna här behöver mer värme. Tona kanterna kallade de gamla det här momentet. Man värmer det döda köttet. Det är snarlikt en barnrumpa faktiskt. Where flesh meets flesh. Där kött möter kött alstras värme och där hullet är gott värmer blodet. Where there is heavy flesh, blood makes for
warmth. Titian used his Precis som kvinnorna själva använde Titian fingrarna för att ge hyn varmare färger. Och nu ska vi ge mannen lite värme också. Men inte så mycket att han blir rödbrusig. Avoiding to get it too ruddy. Now, a wonderful thing happens in all ancient paintings. They observed many years ago, centuries and centuries ago, that the extremities of the body are warmer. De gamla mästarna gjorde en intressant upptäckt. De märkte att kroppens perifera delar var varmare än de övriga, och därför är fötter och händer helt röda i ett visst stadium av målningen. Now this lady's flesh. Nu är kvinnans kropp mogen för den sista strykningen. Där jag värmt kroppen tidigare smek jag nu in en mellannyans, och det var här Titian fick användning för sina anatomiska insikter. Caressing, qualifying, and this is where Titian's knowledge of anatomy would come into play. Broadly speaking, from the underpainting of green. Nu använde jag genomskinliga och halvgenomskinliga lasyrer för att ge köttet liv och värme. Här använde Titian fingrarna för att blanda färgerna. Kind of warmth, flesh warmth. This is where he used his fingers to smooth, to blend the colors one into another. I'm now doing a few final touches to this head. Of course, Titian would have worked. Titian skulle naturligtvis ha lagt ner mycket mer arbete på det här än jag. Han gjorde minst 40 strykningar på alla sina verk. Det här partiet har troligen laserats mycket varsamt och sen stöpplats. And then stippled out. I'm using this, but it's a piece of sponge. But Titian would have used a badger blender. The badger blender was used extensively in ancient painting because. Jag arbetar med en svamp, men Titian bör ha använt en grävlingspensel. Den penseln användes ofta av de gamla målarna, eftersom den sög upp överskottet och blandade färgerna. Efter grävlingspenseln är det dags för sobelpenseln. Jo förresten, om man inte har råd med sobel så kan man låta en svinborstpensel stå i kallt vatten i 48 timmar och sen bryta upp toppen. Då får man en utmärkt mjuk pensel. Man sparar mycket pengar på det sättet. The ancients knew this and they used this. It saves an enormous amount of money. And there we have the more or less. Nu är den i stort sett klar. Jag kunde naturligtvis gjort mycket mer, men det tillåter inte tiden. Ja, Titian målade sin signatur inne i skon. Han skulle ha arbetat vidare tills han blev nöjd. Troligen i ytterligare några månader. Själv hade jag nöjt mig med några veckor. Men så är det ju också lättare att kopiera än att komponera och måla ett original. So it takes much less time. It is meant there's no disrespect to Titian. Thank you.